Peki. Good.
Jag tror vi har värmat, börjat värma upp hjärten. Philip, showtime, okay? Ja, men nej.
13. Det är våra inkastning med fyra. Ja, jag var bara att du hör mig.
Ja, jag vet inte. Vi får ju prata lite innan ni går in då. Axel, kommer du? Liam, första, Linder, andra. Vi kör så. Thank you.
vet inte, de har inte kickat en enda gång. Kör! Vad fan ska jag göra? Andra led. Ja, dig. Johan, kast! Stål! Kasta! Stål! Kasta, Johan! Kasta! Vad som helst! Någon kasta. Någon! Johan, du har det här!
Kom igen boys, sista, hungriga! Kom igen boys, köp på sista! David, det måste gå fort! Fort! Kom igen Linda, gör ett försök nu! Ja, nu var det två nu! Ta tacklingar Linda där borta. Ja, jävligt också! Set! And hold! Thank you! Hej! En och en halv meter! Thank you.